Hej! Nu har hänt lite grejer här. Väldigt kort tid. Det är så här att först så hörde en, ja, det var ett textmeddelande förut, och det var en kille som vi tyckte att vi kunde, det var inga problem att kunna slagga oss honom. Sen pratade vi med en tjej på nätet, naturligtvis, så är vi mer intresserade och så där. Det ligger faktiskt naturligt, jag får samma. Ja, vi mässar henne, han mässar oss och ger sig vår adress, och ja, vi hoppas att vi sover där och sen istället. Kolla vi läget också, det är som den som har finast sover hos. Ja. Finast område, bäst säng. Ja, hon hade ju egen säng också, det hade inte den här killen. Nej, och den första killen fick vi dela på en rund soffa och en typ stor fåtölj. Ja. Så det här blir bra. Vi filmar sen när vi är framme hos rätt person. Hej då!